debuterade 2017 och har skapat den mest spelade, streamade svenska låten genom alla tider. Och när han släpper ny musik, då blir det rekord på lister, i radio och på prisutdelningar. Vi är så glada att ha honom här ikväll, Viktor Leksell. It's a runaway, tusen tårar under mig. För jag ser hur du ser på mig. Tack så mycket, Viktor Leksell. Du pustar ut. Hur var det där? Ja, nervöst. Ja, men hur gick det, hörni? Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, du, hur är det att... Ja, jag står här bredvid dig. Det gick jättebra. Du är grym. Hur är det att stå här inne framför den här publiken i slottsruinen och få sjunga? Det är en ära, måste jag säga, att få vara här och dela det här med er och alla er här. Och alla som är hemma och kollar på tv. Mm. Det är en ära att du är här. Och Öland är ju en fantastisk plats. Men det är ju inte bara på Öland vi firar kronprinsessan och sommaren. Jag tänker att varenda en av oss, alla har någon speciell sommarplats i hjärtat. Och våra artister kommer att få visa sina. Och vi tar och börjar med ditt. Kolla där. Min favoritplats i Sverige skulle jag nog säga är Ljuvik och Torslanda. Där jag är uppväxt sedan 2002. Och jag älskar närheten till havet. Och jag älskar att man vinkar och ler till grannarna. Och att jag har både farmor och farfar och mamma och pappa är fortfarande kvar där ute. Och hoppas kunna slå mig till ro där sen när jag blir äldre och skaffa egen familj.